Nu kan du göra sprickning i februari. Ja, det vet man aldrig. Visa mig hur man överlevde i djungeln. Han hittar vatten i träd och sånt där. Ja, vatten. Skar bort vissa grenar på vissa träd innehöll vatten. Så om man var utan vatten så kunde man... Visste han om det? Han gjorde kaffepanna av bambu. Jaha. Jag tror det var en elefant som sprang nära er och såg det. Och då fick en nysning. Coronavirus. Är på båda öarna? Ja, det blir det. Det kanske lockar ibland när jag vaknar på morgonen. Och jag bara äter lite yoghurt, jag vill egentligen. Snabb kaffe. Det räcker kött här åt er då? Va? Det finns kött åt er här då? Men kött utomhus så här luktar ju så gott och smakar ju så gott. Ja. Oj, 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 oj. Mumma. Ja. Vilken film? Jag har inte sagt det. Jag som jag fick i födelsedagspresent av dig. Ja, just det. Med bäckan och allt. Den är bra. Det är helt otroligt vad bra. Ja, måste jag lägga upp på internet? Ja, det måste du göra. Så... lägg ut den. Den där körde jag på Fågelklubben. Hade några år med. Jag skulle kunna sända på tv nästan. Ja, den är två dagar till det gör han. Ja, den som ska hjälpa. Allting var filmat. Det bär ju vad lappar upp den med gögen. Ja, det var helt otroligt vilken film. Den där torra. Men gud vad gott det här. Här är kaffe. Men du måste smaka en bit. Jag har mat med annars. Man kan smaka en bit ändå. Han gick inte i bilen. Ja, det var ju jättegott kött. Den där filmen om djungeln, då berömmer jag dig två gånger i filmen till den här karen. Jag berättade att han var påmind om min pappa. Jaha. Djungelgubben. Han visar ju mig en saker som jag aldrig skulle ha sett själv. Gjorde han det? Som du gör i skogen. Jaha. Ja, men han visar ju mig insekter och ödlor och allt möjligt som jag aldrig skulle ha upptäckt. Jaha. Apor och allt möjligt. Ja. De var väldigt intressant. Ja, det var... Han sa ju det. Nästa gång det kommer ska vi sova över djungeln, sa han. Då sov han över djungeln, han på marken. Då måste han lära han vart ormarna. På någon bädd som han har tagit från träd eller något kvistar, va? Ältan rädd ormarna är. Och du frågar, hur skyddar du mot insekterna då? Ja, det ja. Smörjer in med tobakko. Tobak. Ja. Smörjer in hela kroppen med tobak. Gjorde han det? För myggorna tyckte inte om det. Malaria mygga. Ja, de smörjde inte sig med det. Det gäller att lära sig infödingarna och de skyddar sig. Men du har ju en köttbit här. Kommer jag orka två köttbitar? Vad finns det här då? Mats, jag måste ju bara prova det köttet. Ta en bit av det får du se. Eller björkved. Men har man gran, då sprätter det knopp. Ja. Det är då man, det är på sommaren som jag aldrig använda granved. Nej. Utomhuset? Nej, det sprätter det kring. De har ju opererat ljumsbrock här. Ja, har ju ont då? Nej, har inte ont. Men nu har det blivit en bulle här på vänster. Jag ska titta på den imorgon. Inte cancer det? Nej. Det är ljumskarna. Ljumskarna. Ljumsbrock. Det var så bra när han kollade för två månader efter operationen. Men har du ont igen nu då? Nej. Man kan ha en grej för magen som trycker in lite grann. Ja. Den har han nu. Men han ska titta på den där knölen imorgon. Men det är svårt att tänka om han ska bli operation imorgon i alla fall. Han ska titta på det. Känna på det och titta på det. Det beror på, om man lyfter när man var ung, tung, då har man lätt få ljumskbråck när man blir äldre. Det här är min gaffel. Ja, det är det. Jo, det kommer svanar där. Ja, det kommer med.
19, 18 februari eller vad är det? Är det där? Ja, det måste vara med. 1920. 1920. Jag måste visa den här köttbiten. Jag gjorde det, jag tog en bild på den. Ja, vänta, jag kan ta det gott. Nej, nu kommer. Då kommer jag till här. Får vi låta det sjunka då? Ska han väl sila mellan tänderna sen? Men att du är så rörlig, det är ju för att du har varit i skogen det hela livet. Ja, ja men du går ju hela... Men du har väl aldrig varit på ett gym då och tränat? Nej. Om man säger... Pappa min var 86 år. Men han hade ju också ljumskbråck. Han hade ljumskbråck. Jo, men folk åker ju på gym och tränar och cyklar på såna här motionscyklar och grejer. Jag såg idag på TV att två tjejer som lyfte ljumskbråck. De lyfte så tungt. Världsmästare. Men Amelia som är 14 år, dotra, går ju på gym och tränar. Jo, hon gör det. Jag förstår inte. Det är väl bra det, men... Det fanns ju inte på tanken när jag var 14, då går du på ett gym. Nej. Inte fanns det på tanken att jag skulle gå på gym när jag var 14 år. Hur sak man rör sig. Det är hälsosammaste. Och vart tog han vägen då? Nu kan man filma havet för nu är solen. Bra, tack. Tackar. Åh, svart och rivigt. Nej, det får inte skräpa ner bambaren någonstans. Ta ditåt. Det är bra vidvinkel. Det är en sjuk vidvinkel på. Vad har du för zoom på den då? Det är ingen zoom alls. Nej. Det är skärpa hela tiden. Du kan bara gå så här med filma. Det är skärpa hela tiden. Du behöver aldrig tänka på det. Och du vet inte vad du filmar för du har ingen display på den. Det är ingen söka. Jag är med på bild, vet du. Du är med på bild? Har du ingen servett det här? Nej. Så. Jag är ju Hollywoodstjärna nu. Det var lite överdrivet att sätta upp vindskydd nu. Ja, det behövs onödigt kanske jobb. Inte. Ja, nu ganska lugnt. Men det var blött, jag måste torka upp det. Ja, så det blir mögel. Ja. Sen jag var ute sist och regnade på. Går han nu? Kommer jag? Nej. Jag ser inte, jag har en ryser rött. Han blinkar rött. Filmer ju allt, ja. Samlar på med material. Nej, jag kan stänga av.